Hej och trevlig fredag på er. Idag så är det fredagspanel. Det är det. Det är det. Helt fantastiskt alltså. Vi var ganska solo på redaktionen ett tag här, måste jag säga. Det... Anton är sjuk, André försov sig, sen var hans tåg inställt. Det är fredag den 13. Det är fredag den 13, just saying. Så det börjar jäkligt bra, måste jag säga. Men vi är glada ändå. För nu ska vi babbla om vad som har hänt den senaste veckan. Och det har faktiskt hänt en hel del grejer, för en gångs skull. Ja, för en gångs skull. Ja, det har varit torrt, kan man säga. Lite grann. Jag lider speciellt med Noelia som försöker liksom krama de minsta stenarna på vatten ibland för att hitta någonting att skriva om. Men jag tror att det kommer bli lite bättre nu, för vi går ju in i slutet på maj och Computex kickar igång nu. Om man kanske inte riktigt i det fysiska format som vi alla hade hoppats på. Men det kommer vara en hel del produktavteckningar, det kommer vara keynotes från AMD, Nvidia, whatever. Ja, så. Och förhoppningsvis liksom mer grejer. Ja. Även om saker inte släpps och mer info, mer liksom... Ja, alltså huvudsaken är att de liksom pratar om någonting som kommer. Exakt. Sen om det kommer snart eller senare, vilket troligtvis blir senare, som allting blir försenat. Vilket är det nya temat för 2022. Det är väl corona-backlashen som kommer nu med allting. Så får vi i alla fall veta vad som är på G. Och det är ju det som är huvudsaken. Eller i alla fall just nu. Sen får du gärna släppas någon gång också. Det är en typisk fördel, men fram tills dess så tar jag vad jag kan få. Ja, exakt. Men vi kan börja med saker som faktiskt har släppts. Som inte är, eller det kanske var försenat, det vet jag inte. Men de släpptes i alla fall. Och det är nya grafikkort. Och det är väl inget jättenytt egentligen. Nej, nygammalt. Nygammalt, precis. Refresh. Ni har sett det förut, ni ser det igen. Både Nvidia och AMD gör det ganska ofta. När det börjar närma sig slutet på en grafikkortsgeneration, då tar man en modell och sen så höjer man klockfrekvenserna lite, kanske lite högre effektbudget, kanske lite snabbare grafikminnen och vips så har vi en helt ny grafikkort. I det här fallet är det tre nya grafikkort som har släppts, varav vi har testat två än så länge och den sista recensionen kommer någon gång nästa vecka, tror jag. Och det är ett av korten i den här. Radeon RX 6950 XT. Jättestort. Det ser väldigt stort ut. Är det lika tungt som det är stort? Eller? Ja, det var... Det är ganska bastant, kan man säga. Ja, det är rejäl. Ja, men det man ska säga om att det gör skäl för sin storlek, för det är väldigt bra, en väldigt bra kylare på det här kortet faktiskt. Och sen har vi även ett 6750 XT. Båda de här kommer från Sapphire. AMD har ju även egna referenskort av båda de här modellerna. De säljs dock bara via AMDs webbplats. De såg dock däremot ut att finnas i lager för ett tag sedan. Ja, det ska jag faktiskt tillägga. Till det riktpriset som var tanken. De publicerade ju bara priserna i dollar, vilket ibland blir lite svåröversatt till euros, plus att växlingskursen mot svenska kronan är ganska svag nu mot dollarn också. Ja, det förändras lite fram och tillbaka och så ska man räkna moms på det och det är lite svårt att få ett bra... Precis. Och det man kan säga är att 6950 XT är en snabbare version av 6900 XT som fanns sedan tidigare, men med ett prispåslag på ungefär $100 då mot det kortet. Och sen vad $100 betyder mot riktpriset på 6900 XT, det får man ju hitta på själv, för att det priset har ju typ aldrig stämt. Men de korten har dock gått ner väldigt mycket pris på sistone. Ja, det har de verkligen. Det var väl, alltså inbilliga mig, eller var det några som var nere på typ så här 11-12 tusen? Runt 11 tusen har jag sett faktiskt. Och det är ändå så här, det är reasonable för den prestanda man får liksom. Det är ett snabbt grafikkort. Och 6950 XT är också ett snabbt grafikkort. Det är väl runt 9% snabbare än ett 6900 XT. I det här utförandet, jämförelsen blir lite haltande för att det här är ju ett överklockat kort. Och det vi jämför mot är ju AMDs referenskort, det är inte överklockat. Så skillnaden mellan de korten kommer ju vara lite mindre i praktiken. Men det är några procent snabbare, kanske främst för att det har snabbare grafikminne, vilket gör skillnad i höga upplösningar. Vilket var en av akilleshälarna med de här korten från början. Enligt våra mätningar kommer inte riktigt i kapp 3090 i 4K. Men det kan definitivt stå sig i de lägre upplösningarna. Och sen beror det på vilket spel man använder givetvis också. Så det man kan säga är att 6950 XT riktar sig mot RTX 3090 vid vanlig rasteringsprestanda i spel. Och 6750 XT riktar sig mot 3070. Typ däromkring. Och sen är det ju som jag sa, det beror väldigt mycket på vilken speltitel man tittar på. I vissa är AMD starkare, i vissa är Nvidia starkare. Ja, använder man ray tracing så är Nvidia fortfarande ganska mycket starkare. Så om man bryr sig om den tekniken så kanske man bör kolla på ett Nvidia-kort. Men skiter man i det så
absolut, då kan det vara ett alternativ. Jag måste också bara tillägga att varje gång jag säger typ 6950 eller liknande så tänker jag på de gamla. Ja, typ HD 69. Ja, precis. Det är jobbigt nu när vi har gått full circle och modellnamnen liksom har samma namn som de tidigare. Det är det som är jobbigt. De skulle behöva göra en brytpunkt och liksom börja på en helt nytt namnschema. Det kanske kommer snart. Kanske. Ja, nu kommer vi till 7000-serien här nästa, så blir det kanske eventuellt ännu mer overlap 7970. Då kanske jag ska, jag hade ju ett 7950 gamla, 7950, så kanske nästa år kanske jag får ett nytt 7950. Varför inte? Det enda som skiljer att det är tidigare ett HD och det här ett RX. Så. Mm. Men det blir lite lätt förvirrande. Ja. Det som jag skrev i recensionen var i alla fall, ja, det är två stycken lite snabbare grafikkort och priserna ser i alla fall någorlunda bättre ut den här, även om det finns vissa partnermodeller som är jävligt dyra. Men man kan diskutera hur värt det är att köpa liksom ett flaggskeppskort som HD höll upp sig nu. RX 6950 XT just nu, eftersom vi är i slutet på en grafikkortsgeneration och det är ett kort som kostar över 10 000 kronor. Men visst, absolut, sitter man trångt till och verkligen behöver nytt grafikkort, då finns de här korten. Men det kanske är bättre att vänta till nästa halvår och faktiskt se vad som händer med både RTX 4000-serien, om den nu ska heta det, och RX 7000-serien med nya arkitekturerna. Ja, kanske. Kan bli spännande. Det kan bli spännande. Mm. Om det vill ju inte vara dåligare den här veckan, så de släppte två grejer den här veckan. Mm. Med minsta möjliga marginal att hinna testa dem också. Det var så här, de brukar ändå vara ganska schyssta när det kommer till att lämna lite marginaler för tester. Typ när man släpper en ny teknik så får man en tillgång till en vecka innan. Den här gången fick jag två dagar på mig. Tack. Det var tajt. Det var tajt och speciellt när jag skulle göra klart den här recensionen och sen hoppa på den direkt efter. Men det blev någonting av det i alla fall. Och det handlar alltså om Fidelity FX Super Resolution 2.0. That's a mouthful. Det är mouthful. Så vi kallar den för FSR helt enkelt. Så slipper vi säga det här flera gånger. Men FSR 2.0, jag är faktiskt riktigt imponerad. Ja, jag med. Faktiskt. Det är, liksom, det är svårt att veta var man ska lägga förväntningarna någonstans. Och speciellt efter FSR 1.0, vilket absolut, de fick ut en uppskalningsteknik som skulle på något sätt konkurrera med DLSS samtidigt som de inte gjorde det. För att den är ju mycket simplare i sin uppbyggnad, men samtidigt så kan den vara enklare att implementera i spel. FSR 2.0 tar ju mer ett blad ur Nvidias bok och använder sig av temporal uppskalning, vilket gör att man i praktiken kan få mycket högre bildkvalitet vid en lägre upplösning. Och det syns. Ja, jävlar vilken skillnad. Alltså. Ja, men alltså, jag tror inte jag insåg, ärligt talat, hur illa FSR 1.0 kunde se ut i vissa fall förrän jag såg det bredvid FSR 2.0. Ja, precis. Och bara så här, wow. Ja, det är helt bananas faktiskt, hur stor skillnad det är. Och det man kan säga om FSR 1.0 var att det funkade helt okej om man körde det i det här högsta kvalitetsläget, det vill säga ultra quality, vilket innebär att man inte skalade från en så jättelåg upplösning till målupplösningen. Problemet är att den här tekniken faller sönder ganska mycket när man börjar gå ner från de lägre upplösningarna. Säg att man kör det här performance-läget i 4K, då skalar man från 1080p till 4K. Det ser inte så bra ut. Nej. Däremot FSR 2.0, det ser faktiskt ganska bra ut även när man skalar från en låg upplösning. Vilket är ganska imponerande, så till att det är en teknik som inte är beroende av tensorkärnor i grafikkortet, utan den är hårdvaruagnostisk för att den ska funka på både AMD-kort och på Nvidia-kort. Och jag antar kanske även då i framtiden Intel ARC-korten. Ja, det ska definitivt funka på Intel ARC-korten också. Det blir ju också en väldigt liksom attraktiv teknik att implementera i typ handhållna grejer. Ja. Och konsoler överhuvudtaget för den delen. Ja. Det är sjukt intressant att se vilken spridning det får. Precis, det ska ju komma till Xbox vet jag i alla fall. Så det är ändå det känns som en ganska vettig teknik att ha till Xboxen. Eftersom den oftast använder sig av dynamisk upplösning där den inte kör native 4K. Och FSR 2.0 har ju stöd också för dynamisk upplösning där den kan skala dynamiskt beroende på om man ska nå 60 fps så kan den skala ner lite grann och ibland behöver den skala ner lite mer. Men stora hela väldigt imponerade över vad de har gjort. Det är en öppen standard så man kan implementera den som spelutvecklare så behöver man liksom inte. Ja, det är inte en proprietär standard helt enkelt. Det är ju i princip samma som är ettan. Ja. Det är bara att stoppa in det kanske. det är ändå så här viktiga aspekter, för den är ju lite mer
komplicerad att implementera i spelen för att FSR 1.0, eftersom det var en spatial uppskalning som bara i princip tog bilden och skalade upp den, så använder den här temporala komponenter som rörelsevektorer och annan data som kanske inte finns på plats i alla spelmotorer. Mm. Men har man en spelmotor eller en implementation exempelvis av DLSS i dagsläget, så säger AMD att det tar ungefär 3 dagar att smälla in FSR 2.0. Och har man någon form av TAA-uppskalare eller TAA-kantutjämning i sitt spel, så ska det ta 2 till 3 veckor ungefär från implementation. Och har man inte något av det, då tar det längre tid. Jag gissar på att det tar väldigt lång tid. Faktiskt. Ja, och det har nog också väldigt mycket med att göra, alltså vilka resurser man slänger ja. På det och ja, men absolut. Ja, allt annat. Och har man ingenting av det, då är frågan, behöver man det? Det är lite oklart, det är det faktiskt. Men alltså, förhoppningsvis så får vi väl se en ganska bred utrullning av det här. Det är fortfarande resurser som måste tas av en utvecklare för att implementera i spelet, så det är ju beroende på hur de vill prioritera. Men det är trevligt att ha ett alternativ till DLSS som inte är bundet till RTX-korten. Ja, och som ändå, ärligt talat, i princip ser nästan lika bra ut. Ja, precis. Alltså åtminstone, nu är det väl bara Deathloop för tillfället som det går att jämföra med. Men i och med att det också faktiskt har stöd för DLSS så var det ju några, alltså, det var väldigt små skillnader. Det läste sig lite vassare på vissa ställen. Precis. Men alltså, det är när man sitter och liksom verkligen granskar bilder, stillbilder under lupp. Ja. Skulle man märka det i rörelse? Nej. Med största sannolikhet, nej. Det är just det som är en viktig grej här. Att man kan sitta och titta på bilder i förbannelse. Man kan titta på videojämförelser där man zoomar in så här 400%. Mm. Bara kolla på de här skillnaderna liksom. I slutändan är det ju vad man ser själv på sin egen bildskärm i den upplösning man kör i. Så jag tycker väl egentligen att för att bedöma de här teknikerna så behöver man testa dem själv. Ja, på absolut. Sin egen bildskärm på sättet man spelar. Och tycker man att det ser tillräckligt bra ut, använd tekniken. Tycker man inte det, använd den inte. Det är så enkelt det är. För det kan ju vara så att man får gratis prestanda för att bildkvaliteten är så pass bra att man är nöjd med det. Och jag tyckte i många fall exempelvis att det såg bättre ut med FSR aktiverat än att köra i native-upplösning. Ja, det var lite underligt. Det var flera som var ganska liksom suddiga och nästan lite oskarpa. Precis. Och det är någonting som jag sett tidigare när vi tittar på DLSS exempelvis. Att många spel som körs i native-upplösning och använder spelets inbyggda kantutjämning ger sämre bildkvalitet för att den blurrar bilden så pass mycket. Att den här TA-implementationen exempelvis är så pass dålig att den ger en mindre skarp bild. Ja. Där kan både DLSS och FSR ge en mer skarp bild och bättre kantutjämning. Så det är en väldigt stor styrka med de teknikerna. Även om det fortfarande finns problem med att det kan uppstå problem med ghosting exempelvis. Det är en temporal uppskalning så den ska använda tidigare bilder och ibland blir det fel helt enkelt. Det finns fall där FSR gör bättre jobb än DLSS när det kommer till ghosting. Det finns också fall där FSR tappar bildkvalitet på ett konstigt sätt istället för DLSS. Men båda teknikerna har sina nackdelar. Så ingen av dem är egentligen perfekt, nej. Kan man ju säga. Nej, och sen ska man väl också se på att alltså, DLSS, första versionen av DLSS var ju riktigt jävla cash. Alltså. Ja. Den var ju typ alltså, på riktigt sämre än vad FSR 1.0 ja, var. Så den var ju bara så här, jag förstår inte ens varför de lanserade. Om jag ska vara helt ärlig, jag förstår inte varför de släppte. Det var typ så här, vad försöker vi åstadkomma här egentligen? Ja, det var väldigt oklart. Ja, nej, väldigt konstigt. Så att man får väl också räkna in i det lite att utvecklingstid som har gått ner i det också påverkar. Och vilken version man är på, hur länge man har jobbat med det och hur mycket krut man lägger på det, inte annat. Ja, exakt. Så, men överlag väldigt positivt. Jättekul att de släpper en teknik som förbättras så pass mycket över första generationen och att den troligtvis kommer gå att implementera ganska lätt för många utvecklare. Suveränt. Ja, vidare. Nvidia, de har ju haft sin LOR-spärr i sina grafikkort ett tag nu. Mm. Alltså low hash rate, det vill säga att man har reducerad miningprestanda när man minar Ethereum, tror jag att det är specifikt det. Jag tror att det är specifikt Ethereum, ja. Och det ska ju göra dem liksom, ja men grafikkorten som ska gå till andra ska bli mindre attraktiva för de som vill mina. Ja, exakt. Så man ska rikta in dem på Nvidias mer krypto liksom inriktade sortiment istället. Ja, och här har det varit mycket turer kring huruvida olika personer eller företag har lyckats kringgå den här spärren då. Det har gått lite olika turer. Vissa har lyckats kringgå den till en viss del för att få upp prestandan. Och ibland så har det till och med varit så att vissa malware-program har påstått sig att kunna låsa upp. Och så gör den inte det utan den planterar malware på din dator. Mm. Det är fantastiskt. Men nu så verkar det faktiskt som att den här LOR-spärren har spräckts på riktigt. Yep. Det var först
NiceHash som har en egen proprietär miner-klient som lyckades knäcka det här. Men nu verkar det implementeras i typ alla mining-mjukvaror som finns där ute. Så det lyfter då spärren på i princip alla LOR-klassade Nvidia-kort med undantag för typ två kort tror jag. För det finns två nya kort, tror jag var 3050 och någonting mer som har LOR V3 som är en ny algoritm då, som inte är knäckt än. Men på merparten av korten så ska den gå och få ut full mining-prestanda när man minar Ethereum. Sen oklart hur många miners som sitter på LHR-kort som de behöver knäcka. Jag vet faktiskt inte. Det kanske liksom blir mer värt för liksom de som... Ja, typ, för liksom, hur ska man säga, slutkunden som har köpt ett LHR-kort som jag skulle vilja mina lite när jag inte använder kortet för att spela på exempelvis. Så ja, nu har det skett i alla fall. Det tog en liten stund. Ändå intressant. Du skrev ju nyhet idag om att det ser ut som att intresset för grafikkort ur en mining-aspekt är på väg ner. Det var väl Asus VD som... Ja, precis. Det var Asus, eller en av dem var tydligen två. Så det var en av en av de två. Det är lite svårt då. Hur ska man liksom... Med-VD kanske? Ja, ja men absolut. Med-VD. Det låter bra. I vilket fall, en av dem. Och de ser helt enkelt att intresset har svalnat. Ja. Också, och det, man pekar, det, mycket av det pekar mot att det hänger ihop med att Ethereum går över från proof of work till proof of stake. Ja, vilket gör att grafikprestanda blir inte lika relevant och har inte varit lika relevant under lång tid. För att desto kortare tid som är kvar, om du köper på dig en massa grafikkort nu så hinner inte de betala av sig. Nej, precis. Det är alltid den här return of investment-grejen med mining. Att om du köper ett antal grafikkort så måste de betala tillbaka sig i form av kryptovaluta som du har minat. Liksom. Och om du börjar närma dig en gräns där du kanske inte kan uppnå den, då finns det ingen större poäng med att köpa på sig så mycket. Nej, och det har liksom gått ut för senaste halvåret, vilket också hänger ihop med priserna, enligt dem i alla fall. Ja, precis. Och det är ju sådana vågor vi har sett tidigare också, som när kryptovågen var som störst förut också, den kraschade liksom. Då såg vi också en stadig nedgång av priser, plus att marknaden översvämmades av grafikkort kan man säga. Ja, och då var det också, men då var, förstod jag det som att det var ganska mycket värre också för att det var liksom översvämnat både på begagnat marknaden och hos återförsäljare. Ja, som satt på kort som var svåra att sälja liksom. Ja, och så verkar det inte riktigt vara nu. Det finns väl säkert ett gäng kort som är svåra att sälja nu också. Jo, så är det väl absolut, alltid. Så är det ju. Men det känns som att den generella liksom, efterfrågan bland konsumenter, entusiaster, spelintresserade fortfarande är hög. Ja, men det är den faktiskt. Trots att vi börjar närma oss slutet liksom, på generationen. Det är väl för att folk helt enkelt inte riktigt har kunnat få tag på sig grafikkort. Nej. Så det är fortfarande ett intresse för nuvarande generationen. Mm. Även om vi kommer att nå någon form av brytpunkt när vi får se hur lagren ser ut till nästa generation. Det blir sjukt intressant. Ja, för det kan alltid bli lite problematiskt om man sitter på väldigt stora lager med dyra grafikkort. Yeah. Ja. Andra Nvidia-grejen handlar om öppen källkod och Linux, vilket inte har varit någonting som Nvidia arbetat så här jättemycket med. Nej, eller åtminstone inte utåt. Nej, precis. Utan snarare tvärtom. Det har varit ganska hårt nej på det. Nej, exakt. Länge. Och det har varit väldigt, hur ska man säga, Linux-användare och upphovsmakare bakom Linux, exempelvis Linus Torvalds, har varit väldigt upprörd över Nvidias beslut att inte öppna upp sina drivrutiner mer för öppen källkod och Linux-implementationer. Så hör och häpna när häromkvällen plötsligt, jag visste inte riktigt, jag trodde typ att det var 1 april igen. Ja, jo, det kändes lite oväntat faktiskt. Vart är de flygande grisarna? Precis. nej, men de har helt enkelt valt att öppna, det blir på ett sätt lite konstigt att säga hela grafikdrivrutinen, för det stämmer inte riktigt. Nej, precis. Men, det är lite rörigt, det är det ju faktiskt. Ja, och det är lite svårt att översätta det på ett sätt också som inte blir helt knas. Ja. Också för att det blir väldigt lätt att relatera det till, så här funkar det i Windows. Och ja, det och det funkar ju inte på samma sätt i Linux. Nej, men de har helt enkelt öppnat en del av drivrutinen, en ändå förhållandevis viktig del, och ska börja köra upp en källkod där, helt enkelt. Ja, precis. Och det är då så kallade kernel modules som då liksom samkörs med kärnan. Och som jag förstår det så handlar det framförallt om alltså ren typ hårdvarukommunikation. Ja. Och det är det som är då lite den här liksom,
asterixen i det hela, det finstilta, att det som ligger i user space, det vill säga alla typ bibliotek för CUDA och ja, vad är det mer? Det Vulkan, är DirectX, ja, allt sånt där. Precis, förblir proprietärt, ja. Och låst bakom lås och bom. Exakt. Men det här är ett enormt stort steg för att vara Nvidia. Ja, precis. Det är ju ett steg i rätt riktning, även om det finns många som har uttalat sig om att men visst, absolut, de öppnar upp det här, men vi vill fortfarande se user space-delen, ja. Att den öppnas upp också, så det faktiskt går att... Men det är någonting att Nvidia verkligen vill hålla hårt i sina proprietära, ja. Men som CUDA-biblioteket och, och exempelvis DLSS har ju också varit en del som de inte alls vill öppna upp och visa upp, för att det är ju deras lilla baby liksom, att, som precis. De vill ha kvar. Vilket har blivit lite så konstiga saker, typ så här som Quake 2 RTX är ett exempel som Nvidia är en drivande kraft bakom att implementera ray tracing i Quake 2 som har stöd för FSR, men det är inte stöd för DLSS för att Quake 2 RTX är öppen källkod, så då måste det vara öppen källkod på DLSS exakt. Också. Så det blir lite så här, det blir lite fucked up liksom. Ja. Så, ja. Men som jag förstår det, även om det här är en liten del så är det fortfarande en stor skillnad. Ja. Och det verkar ju också som att det här framförallt gör en väldigt stor skillnad på typ datacentersidan. Ja, men precis. Det var väl där som var. Där redan är typ, som jag förstod det, en del låsta grejer i user space ändå, så det spelar inte riktigt lika stor roll. Nej. Men att den här delen ändå underlättar för diverse säkerhetsaspekter och implementation i allmänhet. Men det verkar ju som att det liksom är en mer långtgående satsning. Så att det är nog inte omöjligt att de öppnar upp fler saker med tiden. Nej. Men svårt att säga om det nu. Ja, absolut. Och som jag förstod var det skarp lansering för datacenter. Ja, och typ konsumentkort, typ Turing, RTX och sådär. Var det någon form av alfa-version? Ja, men exakt att det var... Eller om det till och med var att det var alfa för datacenter och... typ ännu mer experimentellt förresten. Superalfa. Ja, men typ. Lite oklart. Men det är mer, de har kommit längre i den biten. Och det är väl att de också är, alltså, så här, av förståeliga skäl, måna om sina företagskunder för att det är en stor grupp. Ja, men det är ju självklart. Visst är det så. Alltså, i vilket fall som helst, roligt att se det röra sig åt det hållet. Verkligen. Det är ett steg i rätt riktning. Sjukt kul. Och jag hoppas att det fortsätter så. Ja, precis. Sen de kommer ikapp både Intel och AMD som har varit ganska duktiga på att knuffa ut det. Men också, what? Det är fortfarande så jättekonstigt. Ah. Vad är det som händer? Har hon inte slagit sig? Men typ, har det brunnit hos mig eller har det brunnit hos Nvidia? Vem är det som ser i synen nu? Jensen kanske bara vaknade upp en dag och var jävligt glad. Och bara så här, fan, ska vi inte köra lite öppen källkoden då? Ja, men vi gör det. Släpp skiten, nu kör vi. Inga problem. Ja, väldigt fint. Nu går vi vidare mot en lite gott och blandat påse. Den är väldigt blandad. Ja, men den blev väldigt blandad. Liksom. Ja. Det var så här, tre stycken nyheter som kändes intressanta men inte riktigt har med varandra att göra. Och den första rör ju då BankID. Ja. Kanske en av de mest använda apparna i Sverige. Alltså det måste ju typ nästan vara det. Det känns som det. Det var någon så här sjukt, typ 90% över folk över 12 år. Det var någon så här jättestor andel av svenska befolkningen använder sig av BankID. Och det är inte helt konstigt att man legitimerar sig för typ allting, för bankinloggning, för webbplatser, för Skatteverket. För... Ja, och typ allting som är, alltså Stockholms stad höll jag på att säga, men allting som är, vad är det det blir nu, regionbaserat. Ja, typ men precis. Allting som är statligt, där, liksom. Typ allt är ju numera BankID. Ja, exakt. Och BankID, som många skulle kunna tro, är att den kontrolleras av staten. Och så är ju inte fallet. Nej. BankID drivs av en privatägd organisation. Ja. Och det här kan eventuellt vara lite av en svaghet om man ser till cybersäkerhet. För om det är någonting som man skulle kunna välja att använda som ett mål vid en cyberattack så är ju BankID någonting som skulle vara ganska jobbigt verkligen. Om det slogs ut. Och då var det var en insändare, jag kommer inte ihåg till vilken tidning det var riktigt. Jag vill säga att det var typ DN, ja. Det var någon av liksom typ DN, Svenska Dagbladet, någon av dem. Precis, och det handlar egentligen om att Finansinspektionen tycker väl egentligen att BankID borde sättas under statlig tillsyn. Ja. Att det egentligen ska, ja, men att det ska i princip förstatligas. Ja, det var typ att de ville kunna leja ut FRA också för att hjälpa till med typ cybersäkerhet och övervakning av den typen av system just för att ha ett ökat skydd från utsidan. Liksom. Ja, precis. Och på något sätt så känns det väl ändå som att en så pass samhällskritisk tjänst som BankID borde vara
borde ligga under någonting annat än ett privatägt företag. Alltså jag kan förstå det ur ett säkerhetsaspekt, eller åtminstone att det finns någon typ av samarbete när man ändå har valt att implementera det i så stora delar av liksom... Jag tror det är det, för jag menar, det är klart att det finns, nu finns det ju andra e-legitimationer också, vissa Freja idéer och liknande. Exempel. Men om man tittar på den absolut största massan, om man tittar på olika webbplatser där man legitimerar sig, så är det ju liksom 99,9% bank-ID som finns där. Och det är också att det funkar bra. Ja, och i det perspektivet kan jag ju hellre uppskatta att man behåller någonting som redan funkar. Absolut. Och som funkar bra och som är liksom lätt integrerat. Ja. Än att man ska liksom då börja pussla ihop någon egen variant bara för sakens skull. Precis. För att man inte kan garantera säkerheten. Det blir det här liksom lite stolpiga omvända när det egentligen finns något som funkar, och då kan jag tycka att samarbete. Ja, men jag tänker det också, att antingen man skulle kunna flytta över BankID som en tjänst, alltså att säg staten går in och köper upp den tjänsten eller någonting, men jag vet inte om det ens är möjligt. Ja, men precis, någonting sånt så att de får en annan typ av insyn i tjänsten. Kanske skulle kunna vara alternativ snarare än att de skulle behöva ta fram någonting helt nytt själva. Vi vet ju, det kan gå ibland. Då blir det upphandling och 3 miljarder kronor senare så har vi någonting som... Så har vi någonting trasigt som har läckt ut alla personuppgifter. Ja, precis. Kodat i Visual Basic. Liksom. Vem vet? Det är en intressant diskussion i alla fall. Jag tror att det kommer bli mer diskussioner om just cybersäkerhet och hur vi ska tackla liksom såna här funktioner som vi tar för givet och vad som händer om de blir attackerade och inte funkar här plötsligt. Det kan bli lite jobbigt, helt enkelt. Någonting helt annat. Apple har ju genom många år haft en musikspelare som heter iPod. Jag har fina minnen. Eller både bra och dåliga minnen. Ja, precis. Jag skulle säga jag har också haft bra och dåliga minnen av iPoden. Det dåliga minnet kallas för iTunes. Mm. Brinn i helvetet. Ja. Tack. Det bra minnet är att det är en ganska trevlig hårdvarupryl som har funkat. Ja, bra. Och den var också liksom, den var rätt cool. Ja, men precis. Det är ju fan hippt med iPods. Ja, alltså. Det var i alla fall när jag hade dem i helg. Jag hade ju den här lite större nanoversionen. Den avlånga. Fick, exakt. Mm. Jag hade faktiskt båda två. Den första Senpai den, och då fick jag den nyare avlånga. Precis. Det var också en väldigt lång och intressant historia, men vi kan spara den till en annan gång. Men jag tyckte det var så coolt. Att man kunde se albumbilderna och det var Ja, det var fantastiskt. Nanon var nog en av de stora revolutionerna för mig också. Så det, just det formatet, och den var jävligt nice liksom. Den kändes att den var väldigt platt. Den var så här. Jag hade både den avlånga och sen den här som var kvadratisk också. De släppte in en sån också just sen. Just det, Som var väldigt liten liksom. Det funkade men, bra. Vi såg den som såg ut som en shuffle typ, ja, men det var liksom en skärm. Ja, det var en skärm och så var det liksom som en ratt. Det var imponerande liten liksom för vad det var. Och sen är det säkert väldigt många som har haft de här tidigare iPodsen. Men som när MP3-spelare hade typ så här 64 meg minne. Man kunde laga ett knappt album på den och man komprimerade ner bitraten på det. Och iPodsen kanske hade flera gig med lagring på sin hårddisk. Då var ju det en revolution om man säger så. Ja, alltså, särskilt om man gick från MP3-spelarna som inte hade någon skärm. Ja, det var ju, shit. Och bara så försöka hoppa mellan sina... Då var det ju liksom, då gällde det ju att lägga in dem i rätt ordning från början. Och sen hoppas att den ordningen faktiskt också följdes. Ja, och det var inte helt säkert att det gjorde Nej. Det. Liksom. Så det var en resa. Så i och för sig har jag haft MP3-spelare innan det som hade liksom små... Ja, med små så här, miniskärmar liksom. Ja. Lite, som man scrollade för all text fick inte plats. Liksom, ja, så den fick rulla. Exakt. Ja, shit alltså. Det man kan säga är att MP3-spelarens roll har spelat ut sin roll. Vem fan har en MP3-spelare nu? Nej. Det är inte många, för alla har ju sin telefon med sig istället. Och den gör ju allt åt den istället. Så Apple har nu bestämt sig för att avveckla iPod Touch, vilket blir den sista iPoden. Och Touchen var ändå en ganska populär iPod när den kom, just för att den erbjöd liksom ett liknande gränssnitt som iPhonen. Och iPhonen var inte så vanligt förekommande i Sverige i början, så det var många som satsade på iPod Touch istället. Mm. Men med tiden så har iPod Touch blivit lite av en... Det är inte någon stor säljare. Nej, alltså den var riktigt nice. Alltså på den tiden när det liksom en smartphone kanske inte alltid nödvändigtvis var standard. Nej, precis. För att du fick ändå möjlighet att typ köra Spotify. Yep. Och liksom koppla upp dig mot wifi och sådana grejer.
Men nu är det ju egentligen bara en iPhone utan... Utan mobil ja. Data och liksom så här. Den gör det, det är jobbigt att använda en iPod Touch helt enkelt. Även om jag, ja, jag vet inte om jag saknar de här fruktansvärda scrollhjulen på iPod. Nej, det gör man ju inte. Det var ju coolt då liksom. Ja. Men nu känns det som att har man inte en touchskärm så blir allting väldigt, väldigt jobbigt. Ja, liksom. Det blir fan jobbigt alltså. Ja, det är en liten era som går i... Ja, men det är lite, på ett sätt ändå lite sorgligt. Inte för att jag typ på något vis har behov av en iPod längre, så var det ändå så här, men det var en stor grej. Ja, men det var en stor grej, precis. Och det var alltid coolt när de trollade fram en ny typ av iPod liksom, och vad kunde de göra härnäst. Och, ja, det var bara kul att tänka tillbaka lite på iPoden. Det var nostalgiskt och bra. Även om jag tycker att det är helt rätt beslut att lägga ner iPoden nu, för att det finns liksom inte en marknad för det. Nej, jag köper det. Det är väldigt rimligt. Precis. Också iTunes. Mm. Så spara alla era iPods nu, för de kommer ju bli collectors items i framtiden. Jag tror jag har kvar mina iPod Nanos hemma. Alltså, jag vet att jag har haft kvar dem väldigt länge. Vart de har tagit vägen senast jag flyttade, oklart. De ligger säkert långt, långt ner i någon kartong, liksom så här skramlande. Eller den första har jag nog faktiskt inte kvar, för den tror jag att jag var tvungen att lämna in när, för det var så här garantiärende när jag fick min nya. Ja. Så den har nog förverkats. Men den andra jag hade måste ligga någonstans, oklart. Jag ska kolla i mina lådor. God skattjakt. Precis, skattjakten. Mycket trevligt. Sista grejen, som är väl lite relaterat till en musikspelare i alla fall. Det är det. Vi har ju tidigare haft en nyhet om att Sony var på G att släppa ett par nya brusreducerande hörlurar i sin W1000X-serie. De var ju uppe i den fjärde generationen och det skulle komma en femte generation som helt plötsligt skulle byta design väldigt mycket. Och det visade sig stämmas, för de lanserades nämligen igår. De heter alltså M5 eller Mark 5 eller vad man nu vill kalla dem för. Och de har en helt ny design ställt mot de tidigare 4an, 3an, 2an, 1an som såg nästan likadan ut allihopa. Ja, de har faktiskt tydligen ändrat ganska mycket också med hur ljudet är på dem. Okay, de har bytt det här själva högtalarmembranen som sitter i hörlurarna. Den har ju varit ganska bastungt kan man säga. Ja, men det är väl det som, alltså, som jag har hört har uppskattats också. Att det har varit ett typ... kanske låter lite fel, men bas tyngre alternativ jämfört med typ Bose. Ja. För att de två ställs ju väldigt mycket mot varandra. Precis. Silent Comfort-serien och XM, vad det nu blir, serien. Precis. Och i det här fallet så verkar det som att de har tonat tillbaka lite på det här överdrivna superloudness-basgrejen och istället hittat något lite mer detaljerat med de här nya. Och det kommer säkert vara så att vissa uppskattar det och vissa uppskattar det inte absolut. Man har gjort förbättringar i brusreduceringen, man har tydligen lagt till en jävla massa mikrofoner på hörlurarna. Kan man göra brusreduceringen bättre? Tydligen kan man det. Snart blir det bara ett svart hål när man sitter på sig. Nice. Just att mikrofonerna har utökats i antal är väl välkommet, för samtalskvaliteten ska ju vara bättre. Den har ju varit lite skakig senast tidigare. Så jag tror inte jag har haft ett enda par, alltså antingen over-ear eller typ true wireless in-ear-lurar. Som är bra i talkvalitet? Nej. Nej. Om du sitter i ett helt tyst rum så funkar det. Ja. Men har du mer än typ ett annat ljud i bakgrunden så nej. Ja, det blir typ, går man ut och det blåser lite, då bara glöm att du kan prata med men du har ju typ inte ens dig själv. Ja, eller tunnelbana på den delen. Nej. Det är ju extremt svårt att prata. Det funkar inte helt enkelt. De var jävligt dyra, ska tillägga. Så kostar 5000 spänn. Har de höjt priset? Ja, de har det. Visst brukar de ligga runt typ så här 3-någonting? 3995 tror jag brukar vara, om jag inte minns fel. Men jag vet att de har höjt riktpriset med $50 plus att dollarn är mycket, mycket starkare nu mot den svenska kronan, så 5000 spänn. Vilket jag tycker känns lite mer typ så här som de här AirPod Max-nivån nu. Inte riktigt så dyrt, men fortfarande, det känns som att vi går åt fel håll lite där. Men alltså, jag tror man tappar lite de som är ute efter en pendlings... Ja, precis. Det här är lite större. Man har ju ändå liksom. Om man tittar på tunnelbanan så är det väldigt många som har de här Sony-lurarna. Jag tror inte vi kommer att se fullt lika många som har de här femman. Men som jag förstår rätt så ska de även samexistera med Mark 4. Då så är det kommer lite bli en lite logiskt, billigare variant av den här. Så får vi se. De här kommer ju gå ner i pris också, det är alltid så. Ja, alltså garanterat. Det här kommer till Black Friday och sen kostar de typ... Ja, och sen har de har väl bundlat sina lurar väldigt mycket med sina telefoner det också. Det har de gjort. Så att det kommer säkert komma sådana typer av deals. Så att
Det kommer säkert gå att få tag på dem för mindre än 5, men det är en ganska rejäl prislapp måste jag säga. Det är det. Det är mycket pengar för bara hörlurar. I alla fall ett par liksom, noise cancelling lurar du har mer ute. Sen finns ju audiofil-klassade lurar som kostar mycket, mycket mer, men det är en helt annan historia. Mm. Sista riktiga kategorin är spel. Där har vi ett ämne och det är väl kanske en ganska tråkig nyhet. Och det handlar alltså om Bethesdas Starfield som många ser väldigt mycket fram emot som skulle släppas i november. Yep. Den 11 november, 10 år efter... 11, just det, precis. Det är ett år till, ja. 11 år efter Skyrim. På liksom årsdagen och allt. Väldigt fint, men nej. Det skett sig. Inte helt oväntat att det skulle bli en försening med Starfield. Nej, alltså det kändes lite som det baserat på hur lite vi har sett. Ja. Alltså de visade väl upp lite alfa-klipp och sådär. Men det har varit väldigt tyst nu ganska länge. Det har det. Både alltså, baserat på innehåll, alltså vad är det vi kommer få se, men också typ technical previews, allt möjligt har varit väldigt tyst. Precis. Så att, inte helt oväntat, men också sjukt tråkigt för att ärligt talat, har vi några stora spel? Nej, det är ju det. Spelåret 2022 ser minst sagt brunt ut. Ja, det var ju så här, folk bara, men det är lugnt för Starfield kommer ju. Det var liksom stjärnan i mörkret, Nej, trist. Men nej. Ja. Så 2023. 2023. Får vi se om det blir 11 november 2023 istället. Det kan ju vara så, vem vet. Ja, de sa ju första halvan, men alltså på ett sätt skulle jag nästan bara uppskatta det mer om de sköt det till den 11 november, bara för liksom symboliken. Jo, exakt. Ja, Intel skulle lyssna på grafikkorten under andra kvartalet också. det här med olika halvor av år och kvartal verkar vara en flytande koncept om man säger så. That is also true. We shall see. Ja. Saker som är på sajten, vi har haft två stycken... Kollar veckans fråga. Första handlar om man står eller sitter vid skrivbordet. Det var en ganska intressant diskussion där. Verkar vara som om man tittar på omröstningarna så är det en majoritet som bara sitter. Men det är också många som står och sitter och lite olika kombinationer. Eller som Daniel på FZ som har ståkonfiguration på skrivbordet och sitter med musen så här. Det är ergonomiskt. Det är väldigt ergonomiskt. Väldigt ergonomiskt. Kan potentiellt den enda som sitter värre än vad jag gör. Alltså, de flesta redaktioner sitter som riktiga potatisar. Ja, minst sagt. Ja. Typ så här, överkokta potatisar. Alltså, jag sitter 100%. Ja, men det gör jag också. Alltså, jag vet att det är bra att stå och typ, jag gillar att stå i teorin. Mm. Problemet är att i praktiken så blir det bara att jag typ så står och trampar runt och är obekväm. Och ja, men det är man tänker typ mer på faktumet att man står upp än att man liksom är inne i det man gör på något sätt. Jag vet inte. Då föredrar jag att typ gå upp och ta en bensträckare. Ja, men precis. Det är väl lite så jag tacklat det också. Jag har medvetet lagt mitt snus ut i hallen så jag måste gå ut hela vägen ut till entrén för att hämta det och sen gå tillbaka. Så det blir liksom en promenad automatiskt när andan faller på, vilket är... Det är en bra lifehack. Ja, ändå ganska vettigt. Men jag förstår också varför det är bra att stå upp ibland. Växlingsvis. Ja. Det känns som att det blir mer populärt på senare tid. Det blir det. Och det blir mer fokus också på arbetsplatsen att ha skrivbord som går att justera förståendes för att det är typ ett krav på att ur en arbetsmiljösynpunkt faktiskt. Jag köper det. Men det andra var ju vilket bildförhållande man föredrar. Precis. Och det följer ju upp lite på det här med upplösning. Mm. Eller typ-ish. Ja, men lite grann. Samma kategori kan man säga. Och nu missade jag faktiskt att kolla på vad det blev för slutresultat där. 16:9 leder. Det leder. Men det är ändå en del andra upplösningar som är, eller vad heter bildförhållanden? Mm. Förhållanden med bilder som är populära också. 21:9 har ju blivit allt mer populärt liksom. Och vi pratar egentligen om vad man föredrar, inte vad man äger själv. Det kan ju vara att man exempelvis som här på jobbet sitter jag på en 21:9-skärm. Det har jag inte hemma. Jag vet inte än om jag skulle säga att jag föredrar 21:9 även väldigt praktiskt här på jobbet att kunna ha flera fönster bredvid varandra utan att ha dubbla skärmar exempelvis. Sen kan det ibland kännas lite konstigt att ha en 21:9 också tycker jag. Ja, alltså man måste ju anpassa sitt arbetsflöde ganska mycket efter det. Så är det. Jag kan tycka att det är ganska okej när man jobbar med någonting i ett enda fönster, ironiskt nog. Just det. Nu vet inte jag, det är säkert bättre i Windows 11, men när jag jobbade med liksom stora curved skärmar när jag pluggade
så tyckte jag att det var lite struligt att ha uppe två olika, men säg typ Photoshop och någonting annat samtidigt. Mm. För att det blev liksom att, åh nej, nu överlappar det här fönstret, ah, så man dela upp det. Mm. Men då körde jag också Windows 10, och Windows 10 är ganska mycket sämre på det där. Just det, på fönsterhanteringen överhuvudtaget. Ja, och jag tyckte att det kunde bli lite problematiskt att få det att skala ordentligt. Ja. Och då har jag hellre två. Men å andra sidan så är det också ganska slik med bara en. Ja. Ja, men det är det. Det är någonting just det här att man inte har några skärmkanter eller sådär. Exakt. Så vi får se. Jag är inte riktigt vant med att den är välvd heller. Mm. Vilket, det blir lite konstigt med huvudet när man sitter och redigerar bilder ibland. För att välvningen gör att allting ser lite krökt ut. Mm. Och då tänker man, oj, måste jag kompensera för att objektivet på kameran har liksom... Ja. Och så är det inte så, utan det är bara för att skärmen i sig är lite välvd. Men man kompenserar ju till slut för det i huvudet, att man tänker att... Ja. Ja, jag vet inte om jag inbillar mig eller inte, men jag tycker att det har blivit svårare för mig sen jag skaffade progressiva glasögon. Okay. Jag för mig att det är så att typ, i och med att det är så olika styrka gradvis liksom, så har jag för mig att det är så att det blir skevare desto längre ut i glaset du kommer. Just det. Jag kan ha hittat på det här. Så om det är någon som är typ optiker eller glasmästare eller någonting som vill korrigera mitt uttalande, feel free. Ja. Men jag tror att det har gjort att jag har ännu lite svårare för curved, för det blir det här att liksom bara ta någonting i ögonvrån ser typ ännu lite skevare. Ja, precis, för då har du både det välvda plus det som händer med glaset. Så, ja, jag kan förstå det. Lite mycket. Ja, sista grejen. Anton svikar jäveln, ska lämna oss. Han ska flytta tillbaka till Skåne. Danmark. Precis, pseudo-Danmark. Så vi behöver en ny chefredaktör. Mm. Så är du intresserad av den utmaningen, att vara Speakloggers chefredaktör, så tycker vi att ni borde söka till oss. Ja, gör det. Kom och chefa över oss. Precis. Det finns information om rollen i artikeln som är inlänkad, och det finns även ett quiz man kan göra för att mer känna på lite hur det är att, jag vet inte om det egentligen har någonting med att vara chefredaktör att göra eller inte, men jag tycker att i alla fall att ni ska fundera ett varv på det om det låter intressant. Man får känna på hur dålig vår humor är. Exakt, ja, den är jävligt dålig. Så om du har dålig humor är det meriterande. 100%. Definitivt. Bra ledarskap är också en bra merit. Dålig humor. Precis. Jag vet inte var på skalan. Nej, dålig humor tror jag klassas någonstans här uppe och ledarskapet här någonstans. Men typ någonting sånt. Ja. Men det finns i alla fall en artikel inlänkad här. Ja. Så det är bara att klicka här vidare. That's it. Det var allt. Det var den här fredagen. Det var den här fredagen. Och den här veckan. Ja, precis. Och precis som april går maj väldigt snabbt. Det känns som maj nästan är slut också. Ja, vad hände? Sjukt. Ja, det går så jäkla snabbt alltså. Det är helt absurt. Nästa vecka så tror jag att det är inte riktigt dags att kicka igång de här presskonferensgrejerna än nästa vecka. Kanske någon enstaka tror jag var tidig. Vissa är ju early birds och precis. Bara, hallå, det är typ en vecka tidigt, men varför inte? Jag tror att veckan efter så borde det hända en hel del grejer. Då får ni hålla i er. Precis. Eller jag kanske får Ja, precis. Bra. Jag ska komplettera med till grafikkort 6650 och vi fortsätter även att kika på Steam-däcken. Sakta men säkert testa sig igenom lite olika spel och bygga någon form av så här upplevelsebaserad artikel på det hela i slutändan. En renodlad recension kan oftast vara lite knixig. Sett till att den förändrar sig varenda vecka för att de släpper uppdateringar till den hela tiden. Men än så länge så är den är ganska rolig att arbeta med. Den har vissa tillkortakommanden på mjukvarufronten, men det blir bättre, I guess. Ja. Jag är också helt säker på att den blir större varje gång jag ser den. Ja, precis. Vi har sagt att det är någon form av prank som någon gör, att den här håller på växer varenda gång. Vi kommer tillbaka och bara, har den inte blivit lite större? Den är ganska stor, det är den faktiskt. Men ni får en jättetrevlig helg, så ses vi igen nästa vecka.